Hallå där, Gustav AC, Alsa03 här. Och idag ska jag visa er och instruera er i ett ganska intressant mobilspel som jag spelar ganska ofta. Detta är inte något Angry Birds eller Flappy Birds eller några andra fåglar som flyger omkring och leker lite. Det här är ett vad ska vi kalla det? World Domination spel, ett GPS-spel som går ut på att man tar över världen, kan man säga. Det här spelet heter Turf och ni kan ha hört talas om det innan. Då Kalmar bland annat har hållit så kallad Turf Championship och idrottssektionen har börjat använda detta spelet på sina lektioner. Och just därför nu vill jag gärna ha lite fler med mig som gärna spelar detta spelet. Då jag just nu är den enda på hela campusområdet som verkar spela detta. Turf går ut på att man som spelare går ut i sin hemstad, kanske landet eller där man bor, besöker någon sevärdhet kanske, och går in i en så kallad zon. En zon är utplacerad på en specifik plats som kan vara intressant att besöka, som till exempel vid Kalmar slott. Vad man gör är helt enkelt att man går in i zonen, väntar en stund och låter GPSen sköta sitt. Efter några sekunder har man tagit zonen och man får därmed poäng för denna zonen. Zonerna finns utplacerade över hela världen, bland annat här i Växjö. Varje röd prick representerar en zon som någon annan spelare har just nu. Det finns även gula, detta är zonen som ingen spelare har. Och gröna prickar, det är zonen som du som spelare har. Här är campusområdet, här finns även några zoner. Och här vid Trummen finns också en zon. Finns även vid Teleborgs slott och på universitetsplatsen. När man har tagit över zonen kommer andra spelare gå ut och försöka ta zonen från dig. Men när man har tagit över zonen är den blockerad i några minuter. Blockeringstiden kan variera från 5 minuter för nybörjarna till 30 minuter för de mest erfarna. Min blockeringstid ligger på 21 minuter. När du tar över en zon får du även poäng för denna zonen. Du kan även få poäng genom att hålla zonen ett x antal timmar. Poängen du får varierar efter hur välbesökt zonen är. En zon som inte besöks så ofta får du mycket poäng för att ta över, men du får lite poäng per timme. En välbesökt zon får du lite poäng för att ta över, men du får mycket poäng per timme du håller den. Turf kan spelas på många olika sätt. Ibland kan man gå, jogga eller springa runt till de olika zonerna. I vissa sällsynta sammanhang kan man även köra bil, detta kallas för bilturfa. Men det allra vanligaste det är att man cyklar runt i zonerna. Det är genom detta man får mest poäng på kortast tid. Om ni nu har sett denna video på YouTube så kan ni trycka här för att se min fullständiga turfilm som jag producerade i somras. Här går jag igenom lite mer i detalj med applikationen och besöker zoner live bland annat. Och om ni gärna vill se lite mer från just Turf-appen så kan ni trycka här. Så har jag en liten snabb genomgång av applikationen. Och om ni vill se ett litet så kallat Bonanza-event, Turf Championship Kalmar 2014, så kan ni trycka här så kommer ni komma och se den. Så, det här var Turf då. Ni kan ladda ner den här appen på Google Play eller App Store. Och ni kan läsa mer på turfgame.com. Jag lämnar en länk till det. Och även Turf24, vår lokala nyhetstidning, eller inte riktigt lokal men vår nationella nyhetstidning om Turf. Jag hoppas att ni tyckte det här var en lärorik video och att jag snart kan få se er i Turf. Mitt namn är Gustav AC och tack för att ni har tittat.